Mattsson gör det bra. Ja, titta på Karikaris läge här. Kvamme Karikari! 1-0 AIK! Kvamme Karikari! Ganonen! Och Lorentzon hittar in till honom. Riktigt skicklig passning in där. Och frågan om det inte var lite det där som studion var inne och pratade om i pausen. Just positionsspelet på mittbackarna i Djurgården. Lite passiva i det här fallet, så är det en stor yta för Lorentzon att lägga in bollen till Karikari, som lätt kan ta emot bollen. Lorentzon till Daniel Gustafsson som fortsätter på det där fina sättet på sin högerkant. Helge Danielsson. Nisse Johansson. Goitom. Barrow iväg, men bara till Lorentzon. AIK biter sig fast och här kommer inspelet. Bangura, Karikari! Svenska. Dålig rensning från Norrköping. Lorentzon får stå och måtta den här bollen som känns som att den är lite för lång. Men Bangura fångar upp den precis innan linjen och en perfekt nicksnett inåt bakom. Det är väl i alla fall två till kanske tre Norrköpingsspelare som försvinner i och med den nicken. Då får vi svar på här. Ja, två, definitivt. Martin Mutumba. Karikari utmanar Erik Johansson. Hörnan. Nära mål naturligtvis. Erik Johansson går högst. Attackoras in. Spel är bra! Och då är det mål! Och det är Karikari! Tungt mål. Och det är efterdyningarna av den där hörnan. Någonstans skulle jag vilja påstå att det är efter en fast situation som AIK gör det här målet. Ett vackert förarbete av Atakora och Karikari. Stångar ner den i Jan Kulowskis högra stolpe. Och AIK gör som man har gjort så många gånger. Som solen håller på att bryta igenom. Så det är ändå reducerat. Samtidigt som den här möjligheten dyker upp. Och här har vi väl 1-0. Karikari. Igen den långa bollen här. Och den skär förbi samtliga och når Karikari som mycket kyligt lägger den där bollen i tomt mål. När han rundar Sandqvist. Rejält ivägnickat av Arajuri. Men bollen kommer tillbaka igen. Det börjar osa lite reducering för AIK på något sätt ändå. Mutumba, Tjärnström. Här kommer läget och här kommer reduceringen! Karikari, 1-2. 1-0 mot 2. Ja. Elegant uppfattat av Daniel Tjärnström. Får bollen mot Tumba, så vet han att han har tre gubbar i svarta tröjor in i straffområdet. Väljer vika in med vänster fot på ett tillslag. Och förtjänstfullt jobb, ser inte riktigt vem det är som... Hemmalaget trycker på, trycker på. Får dit en reducering. Vi har 10 minuter kvar av matchen. Och plötsligt så blåser det enorm medvind för hemmalaget. Ja, och ska vi säga det att självklart så var det Martin Lorentzon som var inblandad i förspelet där också. Ja. För att se och tacka bort, och kan man nästan räkna med det här laget att... ...bollen till en hörn.